Hörrni, tänkte jag skulle tipsa om ett väldigt smidigt vattenreningssystem som jag har med mig. Jag har säkert visat det här i tidigare filmer, men jag tror inte jag har pratat om det så mycket. Det är en sån här vätskepåse från Hydrapack. Rymmer 3 liter. Finns även 2 liter och upp till 6 liter tror jag. Sen är jag med ett sånt här Katadyn Be Free vattenreningsfilter. Och de här två funkar ihop. Skruvar bara i den här så här. Och ja, det här tar väldigt liten plats. Den är lätt. Den ryms i handflatan den här påsen. Så det är ett väldigt kompakt vattenreningssystem. Nu är den här sjön ganska ren förmodligen. Men vattnet är väldigt grumligt och det finns mycket sjöfågel och bäver och sådär. Så det kan nog vara smart att rena ändå. Så det man gör det är att man tar bara påsen så här, fyller den. Där. Har vi lite vatten här i påsen. Skruva på filtret. Sen är det bara att fylla flaskan. Och vips så har man rent vatten. Gott. Så att väldigt smidigt sätt att rena vatten på tur.